har vi Stefans son som sitter bredvid dem. Får jag fråga dig, Erik Kärvling, du lärde dig läsa på datorn. Mm. Var det kul det? Ja. Vad gör du nu då? Nu är du lite äldre, du är 8 år. Spelar och skriver. Du, vad sa du? Spelar och skriver. Vad är det du spelar för någonting? Hjärter och schack. Schack spelar du mycket? Mm. Det är mycket sådana här tänkarspel alltså? Ja. Ja. Lär du dig mycket på det tycker jag? Ja, sådär. Mm. Och så var det Evelina och Sara. Siri, förlåt. Det är Lenas döttrar.